Då är det förhör med David Blomsterlund. Det är åklagaren som börjar fråga. Tack. Jag tänkte bara börja fråga lite grann. Alltså, hur gammal är du, David? 20. Och hur länge bodde du kvar hemma hos mamma, så där, hos Johanna? Tills jag var 18, tror jag. Ja. 2 år sedan ungefär då? Mm. Jag tror det är något sånt. Ja. Och var bodde du då tillsammans med Johanna någonstans? Det var vid Tunavallen. Jag kan inte gatuadressen. Så du Tuna? Tunavallen. Okej. Okay. På höjden där. Är det Kungsladegårdsgatan? Där har vi också bott, men det var inte där jag bodde sist. Liksom. Okej. Okay. Det var ju lägenheten. Jag är lite dålig på Eskilstuna, men är det Granqvistgatan som ligger där din mor och morfar också bor? Ja. Så det senaste du bodde tillsammans med Johanna, det var Granqvistgatan? Och jag var nog närmare 19 än 18. Okej. Okay. Det här med att du bodde tillsammans med din mamma tills på cirka 2 år sedan, det är en kort, du vill säga att det är snarare 1 år sedan då, eller? Ja, jag tror det. Inte helt 100, men typ 1,5 år sedan. Okej. Okay. Och då utgår jag från att du har träffat Aki en hel del också. Ja. Du så att säga, har bott tillsammans med Johanna. Vad kan du säga om Johanna och Akis relation? Hur var den? Den var lite bråkig. Mm. På vilket sätt då? Nej, men de höjde ofta rösten på varandra. Typ. Om jag vinklar frågan lite grann där, så skulle du säga att de hade en välfungerande, en bra relation, eller var det en dålig relation? Den kanske inte alltid var dålig, men alltså, ibland var den ju dålig och ibland bra. Mm. Vad jag uppfattat. Mm. Vad tyckte du om Aki? Jag tyckte inte så bra om han. Varför? Jag hade inte så god kontakt. Och vad jag uppfattade så bråkade han mycket med min mamma. Mm. Hur mycket kontakt hade du, Aki? Så hur mycket träffades ni? Det var typ när jag var i köket. Mm. Annars var jag mest på mitt rum och ute. Vi hade ingen... Jag kan inte säga ens att vi hade en relation. Okej. Okay. När flyttade ni till Granqvistgatan? 2015, tror jag. Ungefär. Och vem var det som flyttade då till Granqvistgatan? Min mamma. Och barnen. Aki flyttade inte med? Inte till en början, men... Vad menar du med inte till en början, va? När flyttade han dit då? Kanske någon månad efter, några månader efter. Alltså, han bodde inte där helt, men han var där ibland och sov över. Och så. Jag tror han hade en bostad i Stockholm, som jag uppfattade, och bodde sina systrar eller någonting sånt. Mm. Så han bodde i Stockholm, men sov över där ibland? Ja, typ. Mm. Har du bott ensam på Granqvistgatan någon gång? Alltså innan Johanna flyttade dit? Du hörde inte, var svaret nej, eller? Så ni flyttade så att säga samtidigt dit? Och tvillingarna? Mm. Mm. Stod den där lägenheten tom innan ni flyttade dit, eller flyttade ni dit så fort som den köptes? Ingen aning, jag vet inte ens när den köptes. Nej. Den köps, nu kommer inte heller ihåg exakt, men till sommaren 2014, och också sommaren 2014 som Johanna skriver sådär. Okay.
Kan det vara då ni flyttar då? Ja, det kan nog stämma. Det kan stämma. Du har ingen minne av att den där lägenheten så där fanns och ingen använde den? Nej. Utan ni flyttade dit och sen så bodde ni där. Mm. Och Acke kom och bodde där någon gång ibland. Mm. Efter att ni hade flyttat till Grönkvistgatan, bodde ni i huset någonting då på Kungsladegårdsgatan? Ja, jag var där lite nu när jag kommer på, nu när du säger det. Okej. Okay. Bodde jag där, eller inte bodde, men typ när jag var närmare där än Grönkvistgatan så brukade jag gå och sova i huset på Kungsladegårdsgatan. Vad sa du, det hände då och då att du sov i huset? Ja, exakt. Brukar du och Hanna också göra det? Inte vad jag vet, nej. Acke då? Inte vad jag vet. Nej. Aldrig när jag har varit där i alla fall. Nej. Har du sett Acke ta droger någon gång? Nej. Har du sett honom misshandla eller använda våld gentemot någon? Nej, men jag har sett han varit hotsam. Alltså våldsam menar jag. Ja. Och vad menar du då? Nej, men jag har stått när, alltså det var, han har stått typ ansikte mot min mamma och hon har ropat på hjälp typ. Mm. Men det var inget våld då? Nej. Och i augusti 2015 då när Acke dog, var... Minns du hur det hade varit mellan honom och Johanna i närtid till det? Nej, faktiskt inte. Jag var inte mycket hemma alls. Jag var bara med vänner och liksom, jag hade inte så mycket koll på min mamma hade det och hon Acke hade. Nej. Men då, när han dog, bodde du fortfarande hemma hos mamma då eller hade du flyttat? Nej, jag bodde nog hos mamma då. Ja. Vad jag minns. Det går ju att kolla upp exakt för... När jag flyttade in i lägenheten och sådär. Ja, jag tänker mest på din egen minnesbild så säger jag vad du minns om tiden där i augusti 15. Om hur relationen dem emellan var. Ja. Ja, det var väl lite berg och dalbana. Ibland bra och ibland dåligt. Ja. Har Johanna bett dig att göra någonting mot Acke? Ingen kommentar. Ingen kommentar? Varför vill du inte kommentera det? Ingen kommentar. Både du och jag vet ju att du har berättat om någonting i förhören. Ingen kommentar. Nej. Då kommer jag läsa upp det som du har sagt till polisförhöret så får du se om du vill kommentera någonting efteråt. Då är det sidan 768 i huvudprotokollet, perm C. Vilken sida sa åklagaren? 768. Ja, jag kan börja läsa redan kanske ungefär 10 rader från slutet där. Så fråga först redan. Har hon bett dig någonting att göra någonting mot någon eller? Och då svarar David nej. Och först säger vi vet ju att Amanda har blivit tillfrågad. Ja, jag vet. Amanda har ju blivit tillfrågad om hon kan hjälpa till att ta livet av Acke. Mm, svarar du då David. Din syster har alltså blivit tillfrågad om det och vän är hennes man. Mm, säger du. Men du har aldrig blivit det, frågar förhörsledaren. Jo, jag har blivit det. När vi städade, eller vad säger jag, vi flyttade. Hon sa inte typ du ska mörda honom, men när vi flyttade i Kungsladegårdsgatan. Ja, säger förhörsledaren. Och så fortsätter du. Sen sa hon, ville hon att jag skulle typ kasta när vi skulle bära soffan, att jag bara skulle släppa soffan, typ trycka ner mot honom. Förhörsledaren säger mot honom när ni höll på att flytta. Mm. Gick ni ner för en trappa? Ja, hon ville väl att jag skulle se till så att han skulle få gå ner så först.
och jag högst upp liksom. Och först en fråga, vadå, var det en villa, det är Kungsladegård? Mm, exakt, svarade du. Och först en fråga, och sen var det 2 våningar i villan eller? Ja, säger du. Och ni skulle flytta en soffa från övervåningen och ner? Exakt, säger du. Och då ville du att, eller ville hon att han skulle gå först? Säger du ja och någonting ohörbart? Först när jag fortsätter, men så sa hon så att ni skulle planera att göra att... Och då säger du, hon ville alltså att jag skulle göra det, men jag var ju, vart ju rätt arg när hon sa det. Ja, säger förstledaren. Och sen kommer förstledare 2 in. Hörru du, hur ser en trappan ut? Hur många vet ungefär hur många trappsteg? Och då svarar du, det är ju först en lite mindre och sen kommer det lite längre. Och förstledare 2 säger då, som går i vinkel mot varandra. Och då svarar du, ja, sådär, de ligger bredvid varandra så. Ja, ja. Och så säger du, men var 3 plan så här? Och först är en fråga, vad sa du då när hon... Och då svarar du direkt, jag vart arg, frågade varför. Och först är han säger, så du tog det liksom på allvar eftersom du blev arg då? Du var inte liksom, nej, säger du då. Och först är han fortsätter, det var inget skämt menar jag. Och då svarar du, nej, det säger man inte på skämt till någon tycker jag. Jag tänkte att, och säger först är han, varför skulle du göra det? Och då svarar du, jag vet inte. Hon tyckte typ att han var dålig för barnen eller någonting. Jag vet inte. Och så får du fråga, vilket år var det här då? Kommer du ihåg det? Kungsladegårdsgatan, det var väl, säger du då. Så, hur gammal var du då? Och så säger förstledare 2, ja det. Och sen så säger svarar du, jag var väl 17. Förstledaren upprepar 17. Och så säger du, det var nog 2014. Och förstledare 2 frågar då, var det när ni flyttade dit eller flyttade därifrån? Och då säger du, vi höll nog på att flytta därifrån till det är... Och så säger förstledaren Granqvist. Och då svarar du, Granqvist. Ja, det är så jävla många adresser jag blandar ihop. Och förstledaren frågar, ja men när flyttade ni från Kungsladegårdsgatan till Granqvistgatan? Och då säger du, jag tror det var så. Och då säger förstledaren, det var den flytten. Var det några fler personer där då eller... Och då säger du, det var jag, mamma och Aki och sen var ju tvillingen och säkert Alex var hemma någonstans. Och förstledaren säger då, men när kunde hon säga det så att inte Aki hörde det där då? Då svarar du, jag kommer faktiskt inte ihåg. Kanske han var på affären eller vad fan som helst. Och då säger förstledaren, ja så det var inte just när ni höll på att flytta som hon sa så utan... Och då svarar du, nej det var samma dag bara. Och förstledaren säger, innan ni skulle flytta alltså. Och då säger du, det måste det ha varit. Och förstledaren säger, jaha, och då var du själv med mamma, eller? Svarar du. Förstledaren säger, jag kommer ihåg att satt ni i bilen eller var ni inne? Och då säger du, jag kommer inte ihåg exakt vart vi var. Nej, säger förstledaren. Och du säger, inte den blekaste faktiskt. Och förstledaren säger, och vad sa hon då? Du skulle släppa soffan så att, frågetecken, och vad skulle hända då? Och då svarar du, antagligen att han varit skadad. Förstledaren frågar och sa hon skadad eller död eller vad? Kommer du ihåg det? Och då säger du, hon sa ingenting sånt där. Och förstledaren säger, nej men du skulle släppa soffan på henne. Och då säger du, ja hon ville ju inte. Och sen är det något ohörbart. Och så får du frågan, vad var det för soffa det där? Och var det en? Och då säger du, det vet jag inte. Och förstledaren fortsätter då, var det en stor soffa, en 3-sits eller en 2-sits eller? Och då säger du, fan vi hade inte ens någon. Ja jag tänkte på att vi, och så något ohörbart. Och så får du frågan, vad sa du? Och då säger du, jag vet faktiskt inte vad det var för soffa. Det kan ha varit den här Manchester-soffan. Och då får du frågan, hur stor den är? Ja, den är 3-sitsig, svarar du. Först är du tung eller? Och då svarar du, ja, det är den. Och sen får du frågan, har du blivit tillfrågad någon mer gång att hjälpa till med? Och då säger du, nej. Vad har du för kommentar till det här då? Då har du beskrivit hur du får... En uppmaning från Johanna att släppa en soffa över Aki. Nej, jag har ingen kommentar. Har du och Julia kommit överens om att ni ska säga ingen kommentar på de här frågorna? Nej. Har du sagt så här till polisen? Ja, det har jag. Inledningsvis i det jag läste upp så sa ju du också, eller bekräftade du att du visste att Amanda har fått någon fråga kring... Vad Johanna ville att Aki, vad hon skulle göra mot Aki. Mm. Vad känner du till om det? Nej, men jag har fått höra på efterhand vad Amanda har sagt i alla fall. Hon har berättat för mig. Så Amanda har berättat för dig? Mm. Och vad har Amanda berättat då?
Nej, men det är väl det till frågan. Tillfrågad att, vadå? Det du sa. Ja, man kan inte du säga vad hon sa då, till dig? Hon sa ingenting till mig. Eller hade du min Amanda? Ja, hon frågade alltså att de skulle typ spöka Wenny, hans kompis, hennes man. Mm. Var det bara spöa? Ja, jag vet inte riktigt. Jag kommer inte ihåg exakt. Nej. Står rätt att Amanda har sagt till dig att era mamma har bett Johanna att liksom undra om hon kunde se till att hennes kompisar spöade Aki? Var det så du menar, eller? Wenny, alltså det är min systers man. Round kallas även för Wenny. Okay. Jag kan inte uttala hans namn, så känns som ett namn. Att Round eller några kompisar? Mm. Var det det du menar? Och vad tänker du om det då när Amanda berättar det här för dig? Mm, ja, det är väl inget bra. Du tror på Amanda? Ja, det är. Vet du om det är någon mer som har blivit tillfrågad? Ja, jag läste tidningen att min lilla syster också, det stod någonting, jag vet inte exakt. Men du kanske inte frågan var så tänkt, hur vad du har läst i tidningar. Utan men har Julia berättat någonting för dig? Har jag far berättat någonting för dig? Vet du någonting om någon livförsäkring? Ja, jag har hört om livförsäkring. Vad har du hört då? Vad jag har fått höra så, ja, sen mamma och Aki har tecknat en livförsäkring. Ja. Och ja, typ Akis boss hade sett det eller något sånt. Akis chef skulle ha sett när det här skrevs på. Och vem har sagt det att Akis chef hade sett när de hade skrivit på? Min mamma. Mm. Och varför sa hon det till dig? Hon sa om de typ ringer från försäkringsbolag så skulle jag säga att jag, om jag hade sett att Aki och den här bossen hade, ja, så att jag hade sett att de hade skrivit på. Ja, så det var dels att du skulle säga att du själv hade sett när de skrev på. Ja, vad jag minns i alla fall. Ja. Har du sett när de skrev på? Nej. Jag förstod inte hur du menade. Det sista förstod jag, men det här med Akis chef då? Skulle Alltså typ Akis chef var med när Aki skrev på. Okej. Okay. Hon ville att du skulle säga att både att du hade sett att de hade skrivit på och sett att chefen var med. Är det så du menar? Ja. Okej. Okay. Så både du och Akis chef, som vi då vet heter Thomas, skulle ha sett när handlingen skrevs under? Mm. Och sa om varför du skulle säga så till försäkringsbolaget? För att de trodde att det var något skummis. Något skumt som hade försök. Ja. Men vad tänkte du om det då? För du visste ju att du inte hade sett när han skrev på. Jag frågade, alltså jag trodde att den här Thomas hade sett det. Så jag tänkte bara att de på försäkringsbolaget alltså bråkade lite. Ja. Men reagerar inte på det här, alltså, du vet ju att du inte har sett dem skriva på, och så ber din mamma då dig att du ska ljuga för försäkringsbolaget. Ja, men så jag trodde ju då att den här Thomas, eller jag vet inte ens om det är så eller inte, men att han hade sett. Ja. Det var ju vad jag fick höra, att han hade sett. Fast hon ville ju att även du skulle säga att du hade sett. Ja, jag vet. Och det visste du ju att det stämmer ju inte. Mm. Nej, det visste jag inte. Är det vanligt att din mamma ber om sådana här saker? Nej. Varför tror du hon gjorde det här då? Ja, för att försäkringsbolaget bråkar. Ja. Och då är det okej att ljuga? Nej, jag har inte påstått. Nej. Men din mamma tyckte uppenbarligen det? Nej, jag vet inte. När och hur fick du veta vad som hade hänt med Aki? Av Julia har jag för mig. När då? Inte den blekaste. Men minst om det var precis samma dag som det hade hänt, eller var det en tid därefter? Det var nog lite ett tag efter, har jag för mig. Ja.
Och vad sa Julia hade hänt med Acke då? Det är en drunkningsolycka. Vad tror du hände med Acke? Jag vet inte. Har du haft några funderingar? Ja, det är klart jag har. Och vad har de gått ut på då? Gått överallt. Alltså det hörs väldigt dåligt. Kan du prata mycket på? Du känner ju till platsen ute vid Granliden väl. Mm. Och du vet ju, utgår från också var någonstans han hittades. Nej, det har jag ingen aning om faktiskt. Jag läste i tidningen att det var på grund, men ingen, inte mer än så. Ja, det kan jag berätta att det är precis. Du vet ju hur bryggan ser ut. Mm. Det är precis utanför den brygga som bordet står på, alltså själva huvudbryggan. Mm. Så går det en pir ut, vet du. Ja. Ja, precis längst in där mot bryggan med bordet. Okej. Okay. Bara någon meter ifrån bryggan. Mm. Om du som har varit där, känns det som en rimlig plats att drunkna på? Det är ju väldigt runt. Ja. För det är ju så lite grann du har uttryckt det i förhöret här. Du har sagt att det är skumt att någon skulle drunkna där utifrån hur det ser ut. Ja, det är det faktiskt. Ja. Det är faktiskt skumt att någon drunknar där. Men vad vet jag om man kan drifta in med vattnet eller vad som helst? Det hörde jag inte. Vad vet jag om man kan ha driftit in med vattnet? Eller alltså... Ja, drivit in med vattnet. Jaha, okej. Vad är det du sa? Känner du till några planer om att flytta till Strömstad? Mm. Ja, det har jag känt till. Vad vet du om det då? Jag menar att vi alla skulle flytta dit. Det är mot västkusten eller det här? Eller? Ja, Strömstad ligger på västkusten. Ja. Jo, men det har jag hört. Ja, alla skulle flytta dit. Vilka var alla? Nej, men jag påstod inte ens att alla skulle flytta dit. Jag tyckte du sa så. Då är det jag som hörde fel. Vilka var som skulle flytta dit, kan jag säga så istället? Det var väl... Jag var inte ens säker på att jag skulle flytta dit. Jag antar att Amanda skulle vara kvar i Eskilstuna och bo där. Men sen var det väl... om jag hade följt med Julia... Jag vet inte om Jafar hade följt med, men sen Alexander och tvillingarna, och jag för mig att det var då när Acke och mamma var ihop då. Alltså att vi alla skulle flytta dit, som jag minns rätt. Du antar att Amanda inte skulle flytta med, men att du och Julia och Alexander, tvillingarna och mamma och Acke. Mm. Och när i tiden pratade ni om det här då? Det var nog när vi bodde på Granqvistgatan, typ, alltså ganska kort efter vi hade flyttat in. Ja. Tror jag. Och vad hände med de här planerna sen då? Nej, jag vet faktiskt inte. Min mamma brukar ha ganska mycket planer, så... Men det vart aldrig av. Ursäkta? Det vart aldrig av. Och alltså jag tänkte inte så mycket mer på det, för att, ja, som sagt, hon brukar ha ganska mycket planer. Ja. Du säger att Johanna har mycket planer. Var det så att planerna ändrades, så gick det fram och tillbaka? Eller var det, hur fungerar det kring henne? Men typ som om man planerar att vi skulle åka... Semester i Thailand, och efter där skulle vi bo i Norge, och så det var mycket planer. Mm. Men Åkran menar, om det bara du säger att hon brukade ha ganska mycket planer, men Åkran ville veta om det liksom var vanligt att planerna sen inte blev av, så att säga. Ibland, kanske, ja. Mm. Men kommer du ihåg när du senast hörde någonting om Strömstad? Nej. Det kanske var 2014-2015. Ja. Men du kopplade till att det var inte så länge efter att ni hade flyttat till Granqvistgatan? Ja, exakt. Mm. Jag minns i alla fall 100% att det var på Granqvistgatan. Jag hörde de tiderna. Mm. Ja, tack. Då har jag inga fler frågor. Har advokat Åman några frågor? Nej. Amanda Ikes. Ja, tack. Och du har sagt vid ett par tillfällen att du har läst i tidningen. Hur mycket har du tagit del av det som skrivs? Vad menar du?
om det här målet? Ja, men så jag läser ju ganska ofta. Hur länge har du gjort det då? Mm. Ja, typ sen första dagen hon var täktad. Mm. Och vet du att din mamma är misstänkt? Ja. Mm. Och det här, du har ju fått frågor om den här soffan och det har läst upp en del från ett polisförhör. Och du har inte kommenterat det, men jag tänkte fråga så här. Har du sagt någonting om en soffa före det här polisförhöret? Förstår du min fråga? Nej. Åklagaren har ju läst upp från ett polisförhör om en soffa och du har inte kommenterat det. Nej. Men min fråga nu är, har du sagt någonting om en soffa före det polisförhöret? Ja, vid tidigare polisförhör, är det så du menas, eller? Ja. Ja, nej. Och i det här förhöret som åklagarna läst ur, hur var du kallad då? Var du som vittne eller var du misstänkt? Ja, jag hade ju suttit häktad i 2 dagar, så jag ville egentligen bara komma därifrån. Mm. Du får en del frågor om Amanda, vad hon har sagt, din syster. Och du har fått höra en del i efterhand. Mm. Vad tänker du om det Amanda berättar för dig? Jag har ingen kommentar. Nej. Du har någonstans uttryckt som att hon sätter griller i huvudet på dig. Är det något du minns? Mm. Ja, jag kommer ihåg att jag sagt. Amanda gör det. Ja. Mm. Är det någonting du kan utveckla? Jag vet inte. Riktigt hur jag ska göra i så fall. Nu hörde jag inte. Jag vet inte riktigt hur jag ska utveckla det i så fall. Nej. För du svarar på åklagarens fråga om du tror på Amanda, då sa du ja. Men nu, om du anser att hon sätter griller i huvudet på dig, då får jag en annan uppfattning. Skulle du kunna förklara hur det är? Ja, men alltså, det är ju min syster och jag tror ju det hon säger. Liksom. Men alltså, hon är ju bra på att överdriva och sådär, men det kan ju alla vara. Liksom. Mm. Vet du om hon brukar hålla sig till sanningen eller om hon, du sa att hon är överdriver, kan det vara? Ja, alltså, hon brukar hålla sig till sanningen vad jag vet. Men det är ju överdrifter. Mm, kanske ibland, ja. Mm. Du fick en fråga här om du har sett Aki ta droger. Och då sa du nej. Men har du sett några droger? Där. Ja. Jag hittade hans necessär och piller. Jag vet inte om det var hans eller vems det var. Men... Har du sett piller i Akis necessär? Mm. Vad var det för piller? Mm, jag vet faktiskt inte. De var gröna i alla fall. Mm. Det är det jag kommer ihåg. Gjorde du någon undersökning av dem? Nej. Men, du har ju berättat om det i ett tidigare förhör. Mm. När du var vittne. Du skulle ha frågat någon om vad det kan vara för tabletter. Mm. Vet du vad du sa då? Ja, jag fick höra att det var Rohypnol. Mm. Så det var inget jag visste 100. Jag tog bara en bild på den och skickade till en vän. Hur många var det? Det kan ha varit 8-10 stycken kanske. Du har ju fått en del frågor om Akis och din mammas relation. Kan du säga något hur det var om deras ekonomi? Har du någon uppfattning om det? Så vad jag uppfattat så har jag haft god ekonomi. Mm. Men jag har ju inte koll på bankkonton och sådär. Liksom. Nej, har du koll på vem som skötte saker och ting? Vem som betalade? Och... Mm, ja, det var nog min mamma. Mm. Och Aki då? Vad jag vet så var han typ hos kronofogden och hade ingen jobb och något sådär. Nej. Jag förstår på dig då att du skötte ekonomin, tyckte jag frågan var. Men du verkar svara på vem som betalar. Ja, det var min mamma.
som betalade vad jag vet. Eller hur? Men var det hon som skötte ekonomin också? Vad menas skötta? Jag skötte ekonomin rent praktiskt, att man liksom ser till att räkningar blir betalda och sådana saker. Inte vems pengar som används, utan ja, man ser till att det blir. Jag antar att det var min mamma. Okej. Okay. Och ibland hjälpte min mormor och morfar till också och kom och hjälpte och betalade. Ja. Så det var din mamma som skötte ekonomin och det var hon som betalade? Mm, vad jag vet. Ja. Sen den här livförsäkringen som du har berättat om, vet du vad det var för bolag? Ja, och nu i efterhand har jag sett i tidningarna IF, ja, tror jag. Och då, när det här var aktuellt? Ja, då hade jag ingen aning. Nej. Och vet du om det finns andra försäkringar som har varit aktuella? Mm, jag läste i tidningarna att det fanns flera. Mm, okej, okay. Men det är du vid det här tillfället då? Nej, då hade jag ingen aning. Nej. Och du säger att det skulle ha skrivits på något papper. Mm. Vet du vilken försäkring det har skrivits på ett papper för? Nej. Sen berättar du om att du har läst i tidningen att det var grunt där Aki hittades ute på Granliden. Mm. Skulle du kunna beskriva något mer hur det ser ut där ute vid bryggan? Jag tänker på bryggans... Finns det staket runt omkring? Är det öppet? Ja, det är eller kan du beskriva? Runt omkring bryggan. Och... Mm. Till höger har vi vassen. Och... Mm. Ja, det, typ det här så. Staketet då, kan du beskriva det mer i höjd? Jag har för mig att det är så här kryssat staket. Mm. Runt om. Förutom den här lilla piren som går ut. Men där vi hade bordet och där runt. Mm. Vet du om det var lågt eller högt? Kan du säga något om det? En meter upp, kanske 1,20, tror jag. Nej, lite högre. Som vanliga staket, antar jag. Tänker du om vi backar tillbaka till tiden för 14-15, hur är dina minnesbilder runt den tiden? Alltså 2014-2015. Ja. Ja, de är inte så bra. Nej, vad beror det på då? Jag rökte mycket cannabis och ja. Mm. Hur är det nu då? Mm, ja, men jag försöker då hålla mig ifrån med det. Hålla ifrån med det. Mm. Du har ju varit inne på att din mamma skötte ekonomin vad gällde hennes familj då när hon var tillsammans med Aki. Mm. Har du någon uppfattning i övrigt om ekonomi, om hur hon är ekonomiskt sett? Alltså vad hon gjorde med pengarna eller? Ja, om det var till henne eller var det till någon annan eller? Liksom, så, vill veta om hon är snål eller generös och gör av med mycket pengar eller lite pengar eller? Hon är generös. Mm. Och är det till och med så att folk utnyttjar det? Mm, ja, det är det. Mm. Vet du något om någon sms-lån? Mm, ja, jag läste i tidningen. Eller jag kanske fått höra från Julia till och med. Innan hon hade hand om min mammas ekonomi. Alltså när hon har varit i häktet då. Mm. Så då fick hon typ betala av varje månad. Ja. Har jag för mig att det var där jag hörde. Ja, har du tagit något sms-lån? Ja, en gång i mitt liv har jag gjort det. Ja. Men det var inte till min mamma eller något sånt. Det var till mig. Vet du vad det här företaget skulle heta? Vilket som du pratar om. Företag? Aha. Någon avbetalning. Ingen aning. Det var ett tag sedan. Ja. Jag tror det var förra nyår. Okej. Typ Frogtail eller något sånt där. Ja, nej, då pratar vi nog inte om samma sak. Mm.
Sen tänkte jag höra om du vet... Jag förstod inte det. Skulle Julia ha tagit ett sms-lån? Hon frågade om jag visste någonting om sms-lån. Ja. Och min syster hade ju hand om min mammas ekonomi i början när hon var i häktet. Alltså betala hennes räkningar och så. Så då har jag fått höra därifrån att hon har tagit sms-lån. Och vad sa du att det skulle ha hetat, det företaget? Jag vet inte vad företag hon har tagit några sms-lån från. Men det jag har tagit ifrån, det hette Frogtail, tror jag. Okej, okay. Ja, så du vet inte ens om det var ett sms-lån, det här? Jag blir lite förvirrad, jag förstår inte vad du menar riktigt. Nej. Nej, vi kan släppa det. Jag kan fråga istället om du vet något om Akis telefon som han hade när han dog. Mm. Vad som hände med den? Jag kommer ihåg att min mamma hade ju kvar den efter allt hände. Och sen ville hon få upp den så hon kunde få massa bilder. Mm. Sen kommer jag ihåg att jag gick iväg med den till en mobilaffär. Det är väldigt svagt minne, men jag gick iväg med den till en mobilaffär i Eskilstuna. Och så frågade de, jag kommer inte ihåg om jag lämnade in den eller om jag gick tillbaka och lämnade den hos min mamma. Men jag fick i alla fall i uppgift att försöka... Kom åt bilderna då. Mm. Vet du var den tog vägen sen? Nej. Mm. Vet du vad Johannas telefon från den tiden är? Nej. Mm. Alltså ända tillbaka till 2015? Ja. Aha, nej. Jag har ju... kommer fram uppgifter om en Nadja Lövholm. Känner du till henne? Nej. Någon som Aki skulle ha haft en relation till. Okej. Okay. Ja. Har du hört något? Nej, ja, det var vad jag läste i tidningarna. Okej, okay. Men inget? Nej, inget. Egen kunskap? Nej. Tänkte på Mohammed Rajavi. Mm. Om du skulle samtala med honom, vad skulle ni prata på för språk då? Mm, svenska. Mm. Och hur går det då? Ja, svenska är ju lite dålig. Och vi samtalar inte speciellt mycket heller. Nej. Känner du till... Sami och Naser? Ja. Ja. Har du haft någon kontakt med dem? Det var väl när jag jobbade på Pangelius i Arboga. Då. Så hade jag hand om dem. Liksom. Mm. Vet du vad de pratar för språk? Afghaniska, nej. Jag vet inte hur man säger det. Kan de svenska? Ja, lite. Jag tror Sami han kan ganska bra svenska, men Naser var inte lika duktig när jag träffade dem sist. Behöver de tolk när de pratar med myndighetspersoner och lite viktigare samtal? Ja, det behöver de. Mm. Och vet du vem som brukade tolka åt dem? Jafar. Jag brukade tolka ibland. Vet du någon mer? Vi hade ju två till på det där stället där jag jobbade som kunde. Så alltså det språket. Men jag kommer inte ihåg vad de heter. Nej. Känner du till Khaled Dekansai? Ja, det var nog han. Mm. Sen en till också. Mm. Har du någon egen uppfattning om Khaled? Nej, han verkar vara rätt lugn, trevlig. Men vi sågs ju bara på jobbet, som sagt. Och vad har du för uppfattning om Jafar? Ja, någorlunda bra, i alla fall. Är det något annat du skulle vilja berätta om hur din mamma är? Hon är snäll och bryr sig om andra. Mm.
Ja, tack. Du har några gånger här hänvisat till när du satt häktad. Du, så vitt jag vet har du aldrig varit häktad. Du anhållen. Ja. Och sen nämnde du att du har läst ganska ofta i tidningarna sen din mamma blev häktad. Menar du häktad där då, eller? Nej, men då första gången hon varit anhållen, det kanske är så man säger. Då innan vi åkte till Thailand. Ja, vi vet ju här att hon var anhållen en period och sen släppt. Och sen blev hon anhållen på nytt och då också häktad. Sen, va? Men... Ja, men sen, hon, ja, men sen första dagen hon varit anhållen så klart man var ju orolig. Och... Det är så du menar, okej. Okay. Jag hade en ytterligare fråga, tack. Mm. Tänkte du berätta om ett tillfälle då Aki stod ansikte mot ansikte med din mamma och så ropade hon på hjälp. Mm. Vad gjorde du någonting då? Mm, jag sprang ju dit och frågade vad det var som, ja, som hände. Ja. Tog du kontakt med någon? Mm, ja, jag ringde på polis. Ja. Och det här berätta om att Aki stod ansikte mot ansikte med Johanna. Hade du sett det? Var det en gång du pratade om det? Att han var hotfull? Och... Mm. Ja, annars har jag inte. Det är så du menar. Skulle jag kunna ställa en till fråga där bara med anledning av det. Hur har du sett din mamma arg och aggressiv? Alltså, jag har sett en arg men inte aggressiv. Hur är hon oftast till humöret? Ja, men oftast glad. Mm. Jag har någon kommenterande också, tack. Du säger att du har läst en del i tidningarna och sådär. Har du lyssnat på webbsändningarna från den här rättegången? Ingenting? Någon snabb... Ja, något snabbt hörde jag. Ja. Men inte alla. Jag antar att det finns flera stycken. Ja. Vad var det, vem var det som pratade då? Min mamma. Så du lyssnade inte på din mammas förhör? Nej, det är inte för förhör. Det var ju när hon var här inne då. Ja, just precis. Men precis här i rätten. Ja, ja. Okej. Okay. Och sen sa du också att det var din mamma som betalade. Mm. Hur vet du det? Det var vad jag har fått höra. Ja, du har fått höra det? Mm. Och vem är det som har sagt det då? Min mamma. Och sen har jag typ tagit hennes telefon och läst sms mellan de två. Ja. Och vad har det stått i de smsen då? Mm, nej, men typ att... till exempel varje gång... Akis barn kom dit så köpte hon tågbiljetter till dem och hon köpte födelsedagspresenter och det var vad jag kommer på nu. Mm. Men har du någon uppfattning om vem som betalade maten när de var på affären eller köpte annat? Ja, det var oftast min mamma. Och hur vet du det? För jag och hon åkte och handlade. Ja, alltså Aki var inte med menar du? Mm. Ja, det är inte klart, för att, men när de två åkte, Aki och hon? De brukade typ, eller... Jag vet inte om de åkte så ofta tillsammans. Nej. Ja, tack. Inget mer. Hopp. Stänger vi.